Du Mitzi, säger farfar. Vad önskar du dig mest av allt? Mitzi förstår inte. Vadå, leksaker eller? Säger hon. Nej, mer hur du vill ha det hemma, säger farfar. Hur Johan och Lena ska vara. Mitzi tittar ut över vattnet. Det känns som om hon skvallrar på mamma och pappa om hon önskar sig något. Men så känner hon att det inte spelar någon roll. Hon orkar inte vara tyst längre. Jag önskar att pappa inte bor på balkongen och är arg, säger hon. Och att mamma inte struntar i om han fryser eller är hungrig. Farfar nickar och skriver. Mer då, säger han. Är det något du själv skulle vilja ha? Att det är tyst när jag ska göra läxor, säger hon. Att man vet var saker finns och vad det blir till mat. Det känns nästan förbjudet att säga det, men samtidigt kan hon inte låta bli. Farfar skriver och skriver och Mitzi undrar vem han skriver till. Kungen kanske. Något annat, säger farfar och väntar med pennan redo. Mitzi tänker jättelänge. Att man ska skratta när man är glad och gråta när man är ledsen, säger hon. Så att man vet vad som är vad. Farfar skriver lite till och sen stänger han anteckningsboken. Det låter bra, säger han och stoppar ner den i kavajfickan. Ska vi gå?